Han föddes i Sävnäs socken i Dalarna. Han var det sjätte barnet i en familj som ursprungligen kom från Savolax i Finland. Men det var i den svenska Finnmarken han fick slita ont i unga år. Kanske bodde han som de andra skogsarbetarna tidvis i en sån här skogsarbetarkoja. Nils Parling, arbetare, författaren kallad. Han var tidigt intresserad av litteraturen och att skriva. Men med hans bakgrund så verkade det nästan omöjligt att han skulle lyckas kunna beskriva skogsarbetarnas hårda vardag och deras kamp mot överheten. Men omständigheterna gjorde att han blev författare i alla fall. Och han slog igenom 1950 med romanen Motorsågen, som den pjäs vi nu ska se bygger på. Nils Parling, som själv hade arbetat i skogen, kunde verkligen med äkthet beskriva skogsarbetarens hårda vardag. De arbetade på 40-talet ännu med att hugga och såga för hand. Men så en dag så kommer representanter för skogsbolaget dit med en motorsåg och hotar deras tillvaro. Nils Parling, som ömmade för småfolket och de fattiga och som kämpade mot överheten. Hans prosa, hans visor, hans sociala engagemang gjorde att hans beundrare grundade ett Nils Parlingssällskap redan medan han levde. Han dog 2002, 87 år gammal. Den här pjäsens regissör, Lars-Göran Pettersson, han gjorde 1987 ett miniporträtt på Nils Parling. Och vi ska inleda med det miniporträttet. Och så glider porträttet försiktigt in i pjäsen Motorsågen från 1983. Varsågoda. Han bor här i Silverhöjden, mitt i det krisdrabbade Bergslagen. Han skriver gärna med humor och värme om människor som bor här i glesbygden, långt bort från storstadens litterära miljöer och trender. Författaren Nils Parling. Han har skrivit mycket. Snart 50 romaner sedan debuten 1950. Men han är också lyriker. Kanske mest känd för sina dikter som han har kallat Finnbäcks Lars visor. Ja, Finnbäcks Lars visor är ju en gammal historia för sig. För det var ju sånt man skrev för att roa sin närmaste omgivning. Det var ju så att jag kunde spela och sjunga på den tiden. När den går så här en kväll ifrån arbete och hem och känner slite verka djupt i rygg och skröv och lem, är det skönt när mörkret faller fast den bara halvdäck se att upp på himmelen små lykter vandrar med. Se där går kala vagna fin upp över Finnbäcksbergens fång. Och lirselvagnar lirkar upp mot polstjärnas i stång. Sju stjärna och tre rocken glänser milter bort i öst. Bevars vad vackert fastän det är mört och höst. Att jag överhuvudtaget kom fram som författare, det berodde faktiskt på ett olycksfall. Det hände sig ju i skogen, i skogsarbete, som jag var hänvisad till som enda möjligheten att försörja mig och en då liten familj. Att jag kom under ett träd. Men
Det där är en historia jag skildrar sen i en novell som heter, jag har kallat den Långa vägen hem. För att det tog bara 35 minuter att gå till jobbet alltså. Men det tog 3,5 timmar att ta sig hem på ett ben. Och två störar som jag rimmar fast med ryggsäckremmarna och livremmen. Men hem kom jag och så blev jag sittande i gips i 6 månader. Och då fick jag äntligen tillfälle att skriva någonting som jag hade tänkt skildra ur min egen miljö. En roman som jag kallar Motorsågen. Mormor. Vi drar väl som vi brukar. Gabriel. Muskeltupp. Det är väl kortaste som får utkanten. Manne. Elof drar. Hur fan kan du vara så jävla dum och dra det kortaste? Öhman sa att de skulle komma upp hit idag. Förvaltaren anser att det är skrivet för högt procenttillägg. 15% var det sagt. Och jävlar ska vi få Öhman att stå fast vid det. Ja jävlar, 15% var det sagt. Du? Bröt du av när Elof drog? En sån fattar ju ändå inte. Vägen däråt. Jag kunde ha svurit på att du skulle dra den kortaste. Man vill inte rå för. Klart man kan. Akta sågen för fan, den kan ju ta i sten. Du måste se det för. Jag tror han bröt av stocken. Vem då? Evert. Jag tror att han bröt av stocken när jag skulle dra. Varför skulle han det? Se opp! Se opp!
går ju bra det här. Hur står det till? Bra skifte det här. Rejäl skog, grov utväxt. Ja, och långt där också. Långt timmer. Och meter långt, den nya apteran. Man kunde tro att det ska bli kraftledningsstolpar. Var en ser det sitt. Ska vi ta och kalla ihop gubbarna då så får vi höra. Hallå! Hallå! Ja, karlar, det där procenttillägget, hur var det med det nu igen? Vi blev lovade 15% av den här öman. Ja, 15% var sagt. Det inser ni väl själva att det är på tok för mycket. Skogen är ju bra. Stå inte och väla med sågen, pojk. Svårigheter här. Stoppa ner katechesen Bergfors. Den kan vi utan till. 5% till mycket svår skog. Om virket ränner. Jävla snaskris. 10%. Mamma har fyllt 60. Ja, men nu här ränner väl inget virke. Det är ju ganska slätmark tycker jag det verkar. Jag får se nu. Kanske kan det vara befogat med 10%. Det lär inte bli något virke att ränna. Om vi inte får de 15%. Då vi är allt överens vi. Jo, men. Vi går väl hem då? Nej, men gubbar. För tusan gubbar. Då går vi hem då. Nå, men karar. Ja, men så var det ju inte menat. Nå. Hur ska det bli nu då? Får vi 15% eller får vi det inte? 15%. Eller vi går hem. Jo, så är det. Då går vi. För ett hus, han gubbar. Kom tillbaka hit och sätt er. It's all right. Det är all right, gubbar. All right. Kom tillbaka, gubbar. Jag har tänkt på en sak. Om vi skulle ta och prova motorsågen här, eller vad säger du, man? Det är grov och rejäl skog här. Ja, varför inte? Mm. Vad sa han? Ja, något om någon motorsåg. Jag tänker att pröva en ny motorsåg. Så jag tänker att vi lika gärna kunde ta hit den. Ja, vi tar hit den, man. Så ska ni få se på tusan gubbar. Alltså, en motorsåg? Man frågar sig om det är någon vidare med en sån där. Ja, jag menar om det är mycket snö och... Den är väl tung, va? Nej då, det här är lätta grejer. Det är den nya enmanstypen. Den väger väl en, ja, 15 kilo sådär. Ja, ungefär 15 kilo. Det följer en man med och demonstrerar. Han får lära er handgreppen. Om ni nu tänker er att köpa en. Vad ska det tjäna till? Vi klarar oss utan. Vad fan kostar en sån då? Den modellen vi tar hit kostar 1500. Nå, hur ska jag göra nu då? Ska jag skriva 15%? Ja, vänta med det där. Jo, ni gubbar, sen är det nog så att vi snart har 8 timmars dag här i skogen också. Det blir som att jobba på fabrik. Vi räknar med ett lag på 10-12 man kring varje såg. En sågar de kull och de andra är upp. Rationalisering. Högre produktion. Industri helt enkelt. Den dagen det blir så slutar i alla fall Gabriel Arvidsson. Det kan de ge sig fan. Och vet Arvidsson vad jag säger till det då? Jo, uppriktigt sagt, så skiter jag i det. Ursäkta uttrycket Arvidsson.
För nu är det att förmoda att den här motorsågen gör 6 mans arbete. Och då är det ju några som blir överflödiga. Eller hur, Arvidsson? Jag för min del tror inte den där sågen är så över sig. 6 mans arbete. Det får ni inte mig. 6 mans arbete. Jaså, Larsson tror att jag överdriver. Ljuger. I det här fallet tror det nog vara jag som är bäst informerad. Jag vet vad jag talar om. Det kanske Larsson kan begripa. Man har ju prövat. Ta hit den och pröva hur mycket ni vill. 6 mans arbete gör ni inte. Gör en det får ni skita med öronen fulla. Jag tror inte jag skulle dra mig för att såga kapp med den där jävla manicken. Ja, nog fan är du stor och stursk. Men inte rår du på en sån där makapär i alla fall. Ska vi slå av? Jag svär att Elof och jag ska hålla en stången. Vad sätter Larsson då? Löningen. Topp! Slå av någon. Andersson slår av. Löning mot löning, det hörde ni allesammans. Min lön mot deras. Elof, kom hit och slå av. Vi kan för fan inte stå här och begla evighet. Ja, det var det. Nu gäller det för Larsson att hålla stocksågen vass. Då ses vi nästa fredag då. Hur fan kan du vara så jävla dum? Det ska du skita i. Kom igen då. Ja, det är ju fan att den ska vara så dyr. Ska jag skriva 15% på hela skiftet? Nej, sätt upp 10%. Ja, men det blev ju sagt 15. Så tusan heller, jag har aldrig sagt den här 15%. Ja, men du sa all ju... Rikt, sa jag. All right, har jag sagt. Men aldrig 15%. Lägg märke till det. Det är så det går till när man förhandlar. Som där demonstrationssågar. Kan väl inte vara något vidare värst. Det är väl inte van att råslita i skogen som vi är. Så det gäller att lura förvaltaren. Dra ut på tiden med tävlingen. Minst en 3-4 timmar. Fan i helvete, du ska väl inte slipa råägger och alldeles som vette pojkjävel. Då gäller det att äta ordentligt. På morgonen innan de kommer med motorsågen. Äta oss till krafter. Så det lär inte bli tid med några matraster. Dra fortare. Och fan ska han få såga alltid om han ska hänga med. Är det hur? Ja. Jo, det blir nog bra. Varför svarar du inte, kär? Tror du inte Elof och jag ska knäcka den där förvaltarfisen och hans nedskitna motorsåg? Det kan du hoppa upp och klappa dig i röven på att vi ska. Vi ska nog knäcka en vi. Ja,
Elof. Elof. Ja, far. Vad är det? Kom hit får du se. Riktigt ordentligt oss. Sätt dig. Vi måste ju pratas vid. Planera hur vi ska göra. Lägga upp en plan liksom. Ja, vad säger du? Jag vet inte. Jag kan tänka mig det. Det är inte mycket du vet inte, Gunås. Men ser du, jag hade tänkt mig att imorgon ska vi ta det lugnt. Äta ordentligt. Pröva sågen. Dra omkull några trän. Träna takten liksom. Det gäller ju att vara utvilad och morska på fredag. För då ska vi visa dem vad vi kan. Så vad har jag tänkt mig? Vad tycker du? Jo, det blir nog bra för. Kan tro det. Ja. Ja, då går vi väl och lägger oss då. Ja, det är bäddat. Ja, gubbar. Här har ni underverket. Luftkyld. 60 kubikcentimeters motor, 3,5 hästkrafter och 3-4 000 varv i minuten. Ja, den väger väl ungefär en 12 kilo och sådär. Men då var den fulltankad. Ja, den här lätta, nya modellen. Hela sågen är tillverkad av en legering som är 4% lättare än aluminium. Ja, inte avgasröret förstås. Engström kan visa. Ska vi väl inte stå? Det var ju frågan om en tävlan, vad jag kan minnas. Vi slog visst vad, eller hur? Ja då. Vi kan köra igång med detsamma. Får vi ju se vem som vinner. Vi. Eller den där maskin. Sen kan ju Bergfors skratta och triumfera. Kan hända, säger jag. Vi har inte sett det än. Jo, det återstår att se. Ska vi säga 3 timmar? Jag måste vara tillbaka på kontoret. 3 timmar, det var lång tid. Kan vi inte säga 2? Ja, lång och lång. Jag behöver nog inte vara hemma förrän klockan 1. Så vi säger väl 4 timmar. Larsen är utmanare och då är det ju inte mer än rätt att jag får välja tid. Det blir mer rättvist. Alltså 4 timmar. Så måste vi väl ha en matrast mitt i. Man kan ju inte blåköra så där länge utan mat. Nej, sånt har vi inte tid med. Ni andra kan vara med och titta på. Ni får timersättning den här förmiddagen.
Du ser att jag hade rätt. Han har inte ätit att ladda upp som vi gör. Larsson tar det skiftet och Engström tar det. Det är likvärdiga skiften. Alltså 4 timmar utan paus. Öhman räknar antal fällda trän. Det gäller antal trän. Vem som ska ha den andres avlöningskuvert den här månaden. Börja! Till attack! Vi lägger den däråt. Men vad fan? Jävla får mannen visa vad han går för. Vi lägger den däråt. Tror du att han klarar av det? Vem? Manne. Tror du att han klarar av det? Ja, man kan ju aldrig veta så noga när det gäller Manne. Nej. För fan, människa! Såga! Det går ju bra det här, Bergfors. Eller hur? Engström har fällt 12. Manne har fällt bara 7. Vi lägger den däråt.
24! Nej, 25! Han får det svårare med motorsågen nu när det går upp för. Vi lägger den däråt. Jag tror att det är Elof som orkar mest. Manne börjar tröttna. Står det? Engström har 46. 46. Manne har 44. Hej, Manne! Lägg över dem! Lägg dem över på halvkyft! Nej, fan! Det ska gå rätt till. Hur fan kan Eriksson vara så illojal? Det är oschysst. Jag ska komma ihåg Eriksson, ja. Jag glömmer inte så lätt. Vi lägger den däråt. Hej, Manne. Kom igen bara. Ta Elof också. En bra Elof. Elof var de två. Om det blev av med den här snön så fick han det svårare med motorsågen. Gabriel, de tar honom. De knäpper honom. Bergfors åker dit. Vi lägger den däråt. Bestämt åt helvete det här, Bergfors, eller hur? Det gör du snart för Andersson också. Ja, så. Halvtimme kvar. Thank you.
Vad fan har du bensindunken? Andersson, spring och hämta bensindunken. Ja, men inte det är ju lås. Stig, Engström! Förvaltaren har ju själv sagt att vi andra inte skulle i jolat. Fan, kom ihåg, Andersson. Han har fått stopp på motorsågen. Bensinen är slut. Sätt igång, människa! Skit i det såga för helvete! Han klarar sig undan. Hur i helvetes jävlar bär du dig? Är du inte riktigt klok, din förbannad idiot? Har du sett sågen? Titta, vad har du gjort med bolagets motorsåg? Vet du hur mycket en sån där? Bara jävla skrot kvar. 1500 kronor som bolaget har lagt ut. Nu leder mannen med två. Stoppa dem! Stoppa dem för helvete! Ja, men klockan är ju bara... Det är ju inte full tid. Jag menar... Förvaltaren satt ju själv ut tiden till 4 timmar för kappsågningen. Det borde vara ord att lita till det, va? Det borde väl det. Eller hur? Rätt ska vara rätt. 4 timmar var det sagt. Vad fan i helvete! Nå jävlar fan! Förvaltaren sa 4 timmar. Det hörde vi allihop. Och det var ju månadslönen det gällde. Fan i helvete, sågare. Kan du inte se det för din jävla dras ut? Det var dig, det kom han på ditt kräk. På käften. Gubbjävel! Vad ska pappa säga om det? Det var ju min lön han satte på spel också. Han räknar ju mina pengar som sina. Jag sliter i skogen sedan jag var 15 år och jag har inte 5 kronor så jag kan gå på bio en gång. Du brukar väl inte gå på bio? Men det är ju det jag säger. Jag får ju ingenting, han tar ju hela lönen. Ja, jag vet att han har satt undan pengar åt dig som du ska få sen. Vad har jag för glädje av dem? Det är nu jag behöver dem. Vad ska du med pengar till? Har du tagit ner ströhalmen? Flytta på det så man kommer fram. Pojkjävel. Mm.
det går lättare när man har hjälp. Ja, man ska väl arbeta. Nej, inte hade jag klarat det själv inte. Men det är väl arbete jag är tingad för. Du är snäll med barn också. Det har ju blivit svårare alls än Alfred dog. Det ska väl bli någon ordning med det också. Sitta! Sitta och hämta och fånga! Kanske skulle passa på att göra upp hela. Jag ska inte ha någonting. Vad säger du? Vi skulle ha gjort upp i förväg, men säg ifrån nu. Jag ska inte ha någonting. Jag har haft det så bra de här dagarna med bra mat och barna. Ska jag bjuda då? Ja, men jag kan väl få göra det här för att hjälpa dig. Någonting kan man väl få göra för att hjälpa någon. Man är ju människa. 10 kronor om dagen. Nej, jag ska inte ha någonting. Här skulle jag vilja stanna. Ja, men det förstår du väl. Och för att det finns att göra alltid, men det har jag ju inte råd med. Nej. Ja, det går att göra. Hej. Om du vill kan du hjälpa mig att hugga vinterveden. Jag hade såna glömt den. Tack. Du kan ta Alfreds verktyg. Eller om du hellre hämtar egna. Det finns björk i täkten. Ja, du ser väl bäst själv. Och det ordnar sig nog. Orren spelar upp. 7 veckor kvar till första snöovädret. Ja. Inte för jag tror på sånt där, men det kan ju alltid vara skojigt att räkna efter. Säga. Vad gör du med redskapen? Jag flyttar hemifrån. Med mina redskap? Mina redskap lika mycket som dina. Och vart ska du ta vägen? Vart ska du ta vägen om du flyttar hemifrån? Jag pratar med Elsa. Jag får bo där uppe i Råa och hjälpa till med torpet. Sättas hos änkan i Råa med 3 ungar emot. Och vem har du tänkt ska såga med mig i vinter då? Det är väl ditt bekymmer det. Jag jobbar här utan lön tillräckligt länge nu. Nu flyttar jag och det är ingenting som går att göra någonting åt.
kommer hem och hälsar på någon gång emellanåt. Det är inte så värst nödvändigt. Du kan hålla det där borta. Vara änkans tröst och de faderlösas fader, din skitstövel. Cykel. Ja, nu ska jag få tillbaka den. Var snäll mot mor. För åt helvete! Pojkjävel! Förbannade fårskalle. Tänker du köra far din bet? Men du ska få se. Vänta bara. Jag tar ledigt idag. Jaha. Åker in till stan. Jaså. Affärer. Du kan sätta på kaffe. Vet du vad det här är? Nej, det kan man ju inte begära att du ska begripa. Annars så är det en motorsåg. Jaså? Jojamän. En motorsåg. Nu ska jag nog visa den där pojklymmen att jag kan klara fällningen utan hans hjälp. Den skitstöven. Det rör kärring. Det är väl bäst du går in nu för... För det gör väl i strumpskaften när jag drar igång den här manicken. Bensin? Du kanske har glömt att fylla på bensin. Klar som fan att jag fyller på bensin. In med kärring!
pojkvalp. Kunde han inte ha stannat hemma? Pojkjävel. Så får det bli. Jaså. Ja, nu ska ni vara så goda och smaka på. Jaså, det var du, man. Det var du som var först. 1500 kronor. Och det var kontant, det förstås. Jo, det kan man förstå. Det är mycket pengar och man har ju tänkt ha den för privat bruk. Men det är en bra maskin. Tinglig och handha, både vad det gäller vikt och storlek. Lätt att sköta. Det är rent märkvärdigt sån arbetskraft det finns i en sån där liten maskin. Och den kan ge en bra arbetsförtjänst i vinter. Men du känner ju mig, Evert. Man kan ju inte bara tänka på sin egen vinning. Och det skulle nog inte bli någon bra stämning i skiftet om bara en hade motorsåg. De skulle nog tycka att det var liksom lite orättvist. Och det behövs ju bara en motorsåg i varje skifte. Så jag hade ju tänkt att man skulle kunna bilda liksom så här, som ett bolag omkring sågen. Ja, om alla satsar en slant så blir det ju inte så farligt. Har du talat med de andra? Nej, inte än. Vi två, vi är ju liksom lite äldre så jag ville ta dig först. Har du träffat Gabriel? Nej. Du vet ju att han är lite avigt inställd till motorsågen. Han har en mör som fan, den svartstaren. Om han inte vill. Den som inte vill, han slipper. Ja, visst. Ja. Nej, visst. Nej. Nu har jag sagt mitt. Nu är det du som säger. Här har du bolagskontrakter. Ja. Jag skriver väl på då. Det säger jag dig, mannen. Mig får ni ta med fan inte in i era så kallade bolag. Du kan ta din motorsåg och dra enda käppar. Och inte fan ska du tro att jag kommer hit för att krymsa och be dig att du ska bli med. Det ska du inte inbilla dig. Vi kan vara tre om sågen, så det. Vi klarar oss nog bra utan dig. Den som är så jävla barnslig och dum och inte begriper sitt eget bästa. Han kan gärna stå där och stampa där han står. Den kan en saklös skita i som en utkastad potta. Har en nödla. Tacka för det. Ja. Om det skulle vara så rångrare så vet du ju var jag bor. Så att Evert och Muskeltupp var med? Ja, jag pratar med Evert och Muskeltupp och de är som sagt villiga.
del av dem. När har flyttat hemifrån? Som sagt, om du ångrar det så... Ja, du vet min åsikt. Jag ska tänka på saken. Gör det. Postnummer 4, Älvåsen. 100-procentigt granbestånd. Cirka 800 timmer. Ja, som det ser ut är procentläget 5. Skogen är utmärkt. Stämplingen är tät. Jag kan inte lägga på något. Det förstår ni nog. Jaha, och ni har skaffat motorsåg, säger jag. Ja. Jag tyckte det blev bäst så. Så vi köpte en. I lag. Det blev lindrigast så. Vems är svansen där? Det är min. Jaha. Ni har den med för säkerhets skull, förstår jag, om ni skulle få motorstopp. Den ska nog göra sitt. Jaha. Du har inte velat gå med i bolaget alltså? Nej, jag har inte blivit tillfrågad. Vem ska köra motorsågen då? Ja, det blir jag det. Jag har haft lättviktare. Och så ville de ha det så. Vem får vi till apterare? Ja, det blir samma som förut. Elon Andersson. Var inte han bra då? Ja, det kan man knappast påstå. Rövslikare. Skitstövel. Nåja, förvaltaren tyckte att han var bra. Jaha, han ja. Han kommer snart på att han ska införa tidskontroll och annan jävelskap. Han ska inte införa någonting. Det är oss det beror på. Vi är eniga. Jo, jo. Jag har märkt det. Det var visst en man kort. Hinner inte ta reda på efter muskeltupp. Vad fan? Tar du inte ut 2 timmar ur en sån här stock? Han gör alldeles åt helvete för långt timmer det här. Ja, han är ju en skitstövel.
Det borde finnas en ersättare. Jag menar, om jag blir sjuk eller så. Någon till borde lära sig köra sågen. Och det är nog riktigt det. Skulle behövas en till. Jag hörde av Öhman att ni har klagat över att Andersson mäter för lång timmer. Ja, det är nog inte mycket att göra åt det. Vi är ju alla beroende av att det går bra för bolaget. De klarar sig nog fan. Bolagsherrarna och kontorsfolket. Ja, det är lätt för Larsson att säga det. Det är ju en hård bransch. Man måste konkurrera med de andra skogsbolagen. Både där hemma och på export. Man måste rationalisera. Bli mer effektiv. Det är många bolag att ge över till. Motorsåg och skogstraktorer. Inte fan kan man väl komma fram med traktorer i skogen. Som sagt, vi måste konkurrera med andra bolag. Och ni får nog räkna med att timmen blir långt. Och troligen får vi räkna med att priset per bit också går ner. Men ni tjänar ju ändå på det hela, nu när ni har motorsåg. Det ska väl betalas, den också. Vi måste alla hjälpa oss åt att bli effektiva. Och ert jobb blir också mycket lättare. Ni behöver ju inte slita ytor med stocksågen. Både bolaget och Larsson tjänar ju på att vi jobbar mer effektivt, rationaliserar. Det som är bra för bolaget är bra för oss allesammans. Du är illa. Ja, var bara en skroma. Ja, det var visst inte så farligt. Ja, vi borde vara fyra som kappar och kvistar. Då skulle det gå jämnt då. Och vi har en följe. Kanske skulle lära oss sågen allihop. Fast det är klart det är liksom lättare för dem som är yngre. Som är vana vid motorer och så. Ja. Vi är en för kort. För att det ska bli någon riktig förtjänst med en sån där såg. Har det hänt någonting? Mannen gick och hämtade Ilov. Nu jävla Andersson får du raska på om du ska hinna med och mäta. Nu jävlar. Thank you.
Du, Elof. Vi resonerar om det där borta. Om inte du kunde gå med i bolaget om motorsågen. Ja, ska det bli någon förtjänst så måste vi nog vara en till i laget. Ja, vi hade ju tänkt att Muskeltupp skulle lära dig att hantera motorsågen. Ja, det är ju liksom lite lättare för er som är yngre. Jag har nog inga pengar att köpa in med det där bolaget med. Ja. Jag kan ju tänka mig att du har lön innestående sen vi två sågar i lag. Men jag krusar ingen. Är det så det inte passar så kan du dra åt. Din envisa tjurskalle. Nej fan, jag klarar mig nog själv. Det var pjäsen Motorsågen, byggd på Nils Parlings debutroman med samma namn. Gjord av TV Örebro 1983. En imponerande satsning av ett litet tv-distrikt. Berättelsen om de sturiga skogsarbetarna på 40-talet som tillbringade sin lilla fritid i skogskojor som den här. Och som fortfarande sågade och högg för hand. Och så kom då den där motorsågen in i bilden och hotade deras tillvaro, deras uppehälle. Men pjäsen är också en berättelse om konflikterna mellan två generationer, mellan far och son, och hur de lyckades försona sig både med varandra och med den nya tiden.
Skickliga skådespelare bidrog, tycker jag, till äktheten och närheten bland sturiga trästammar och överlägsna förmän. Den här närheten, den här tätheten finns också i Nils Parlings visor. De som han samlade under namnet Finnbäcks Lars visor. Och vi har valt att sluta den här omgången av Minnenas Television med en sån visa. Det är författaren själv som sjunger i svartvitt. Och visan vi har valt, den är lite filosofisk. Den heter Finnbäcks Lars under stjärnorna. Inspelad av Rune Runbro och Börje Gustafsson 1969. Och med det säger vi tack för den här omgången och välkomna åter så småningom vad det lider. I denna Finnbäcks Lars sista stycke av lättnad återfinner vi än en gång den ofördärvliga filosofin som inte låter sig nederslås. Livet går vidare med andra ord. Det bär mot höst, dagarna krymper, det gäller ligga i så länge dagsljus varar. Gryningen ser honom vandra till skogs för att hugga sitt kvantum. Hemvägen fördunklas av tätnande mörker. Men vill det sig väl så tänder himlen sina blås över ensamstigen. Han ser dem, han kan njuta av dem. Han kanske också kan tänka sig hem till kojan och värmen och hur han ska tända sin lampa och på så sätt åstadkomma en liten stjärna, en liten fönsterstjärna mitt i skogens fång. När en går så här en kväll ifrån arbete och hem och känner slite verka djupt i rygg och skröv och lem, är det skönt när mörkret faller fast den bara halvdäck se att upp på himmelen små lykter vandrar med. Se där går kala vagna fin upp över Finnbäcksbergens fång och lirselvagnar lirkar upp mot polsjörnas i stång. Sju stjärna och tre rocken glänser milder bort i öst. Bevars vad vackert fastän det är mört och höst. Sen så kan jag inga namn, men vad spelar det för roll vad alla nålstick heter ut i himlens parasoll. För en fattig fant som mig är det väl nog med deras ljus som träget följer mig på vägen till mitt hus. Det är märkligt nog till se hur som de från år till år miljoner mil från vår teknik allt fort på himlen står. Liksom på Herodes tid i skan på kröbbe, kräk och pilt skiner dit på Finnbäcks Lasse lika mild. Samma fina himla ljus som går här långt ut med min stig gick väl vakt i kring kung David och Batseba dig lig. Och en kan vara ganska säker att det gnistrar lika vast när sköna Napoleon i ryska land frös fast. Dessa himla kulor brann och min sand som åk och fyr när Finnbäcks Lars bar älgkött över rika lampis myr. Lika nådigt ska han de åknar som han kom från ett kalas och gick rätt vingligt utav allt för många glas. Det är fängsamt en bit att han delar utan krus åt syndare och religiös av sina glitterljus. Miljonären han kan inte säga att han får ut något mer än mig av detta glitter som i kvällen tänder sig. Tack för lys och stjärnor små, nu är Finnbäcks Lasse där. Han har sin lilla stuga fast en fattig nog så kär. Och när jag nu kommer in så ska ni alla på en gång
få se en liten stjärna mitt i skogens fång.